Vi ser ut på tur. Nu är jag på väg till ett ställe, till en badplats som jag har blivit tipsad om. Så får vi se hur den ser ut, och är den trevlig och det känns bra, då kanske jag stannar där. Annars har jag lite andra planer. Jag kan åka till Laxede i och för sig. Det är ju ett ställe som ligger mig varmt om hjärtat, kan man säga. Och ja, men vi får se. Ni får väl hänga med. Så får vi se vad det blir. Ha det gott! Hello! Vanlife Roy here. Jag åkte till den där badstranden jag blev tipsad om, och den var nästan bättre än förväntat. Men då var det en parkering badstrand, men då var det sån här fin hedmark, metaller, och jag tänkte då kan man som köra ner där och stå bara en bit ner, som inne i skogen typ. Och det fanns två eldplatser och en var möjlig som jag hade kunnat använda. Den andra var upptagen. Men då var det ju att det var ju typ 20-25 pers där redan. Ja, vi ser att klockan var 7:30 typ. Jo, och då tänkte jag att ja, de är ju då en och en halv timme till. Och det kom dit, det kanske åkte ett sällskap och så kom det dit tre bilar medan jag var där. Så jag tänkte, där kan ju ta till klockan 9:30 innan de far, och jag kör inte dit jag hade tänkt förrän det är folk kom. Och då var det också några ungdomar som satt och hade gjort upp en eld och satt och drack öl. Och då tänkte jag, nej, det känns inte riktigt okej, så jag drar vidare. Så då tog jag reservplan. Plan B tog jag och är på väg till Laxede camping, som jag vet att jag trivs på. Lugnt, och det finns bastu och vatten, och kvällssol blir det, och ja, kanske lite molnigt, men det gör ingenting. Så nu är jag på väg dit, så nu kör jag genom Haralds. Kör jag genom, ja. Och ja, men då är ju snart framme med andra ord. Då är det 1,7 mil kvar kanske. Så snart är jag där. Super nice. Vi hörs. Häng med.